Camilla Läckberg er en af de nye svenske krimiforfattere, der har markeret sig stærkt i hjemlandet. Nu er turen også kommet til resten af Norden, og hun bruger derfor en del tid på at rejse rundt og promovere de populære bøger, der er udgivet i hele 18 lande. Men det har taget tid at bygge succesen op, og det hele begyndte meget beskedent. Jeg började skriva krimi när jag gick en kurs i att skriva. Och för mig så måste jag säga att jag tycker att det är ett fantastiskt sätt att komma igång. Och jag fick både lära mig mycket teori jag har nytta av, men det var också första gången i mitt liv som jag faktiskt insåg att det går att skriva en bok. Det är inget konstigt hokus pokus, det är inget mystiskt, utan det är hårt arbete och ett hantverk. När jag börjar på en ny bok så har jag oftast haft en idé som har legat och rullat i huvudet ett tag. Och så kommer det hela tiden nya saker till den här idén tills jag till slut har tillräckligt mycket för att sätta mig ner och börja skriva. Och sen sitter jag mer eller mindre på stolen i 5-6 månader och låter berättelsen växa. Men jag vet alltid vem mördaren är och vad motivet är. Det vet jag alltid när jag börjar skriva. Camilla Läckbergs böcker tar utgångspunkt i den lilla by Fjällbacka, var hon vuxit upp. Men det är inte idylliska bilder av sin hemby Camilla Läckbergs skildrar. Det är tvärtemot mor och olyckor där lurar under den ellers pene överflade. Det som fascinerar mig med krimigenren, det är ju det här mörka, det morbida. Vart går gränsen för vad vi människor är kapabla att göra mot varandra? Det är lite som moderna tidens spöksagor på något sätt. Idén att böckerna kommer från alla möjliga ställen. Det är tidningar, det är tv och det är också i vissa fall väldigt personliga upplevelser. Till exempel i min fjärde bok Olycksvågen så kom idén från ett öde som min far drabbades av tidigt i sitt liv. Då han förlorade en kone och en son. Och det är mina funderingar kring det och hur det påverkade honom som blev till idén till Olycksvågen. Ordet krimidronning är blivit brukt om Camilla Läckberg, men den svenska författaren føler att det är en lite onödvändig titel. Jag tycker det är ganska märkligt det här att man i Sverige och i övriga världen gärna pratar om krimidrottningar hela tiden. Det har ju varit så i Sverige länge att det var män som framförallt skrev krimi. Nu har det kommit väldigt många kvinnor. Jag tror det fanns ett behov av vårt sätt att skriva krimi. Och jag tycker bara det är lite märkligt att man pratar aldrig om deckarkungar utan bara deckardrottningar. Men visst, vill man kalla mig drottning så får man gärna göra det.